Okay, everyone, welcome back to the next session here in the bar A5, which will be by Andreas Ek, and it will be about, in Swedish, automatiserad hantering för WordPress-projekt. So give a big welcome and applause to Andreas Ek. Hej, Andreas Ek heter jag. Jag är programmerare. Jag gillar att koda VP-grejer. Här på scenen hade jag tänkt att köra lite tidigare. Hade jag tänkt köra live-kodning med lite versionshantering och sen så få igenom de olika stegen för att få in WordPress med pakethantering och så vidare. Sen fick jag veta att vi får 20 minuter. Får inte ha vår egen maskin. Så nu kör vi bara lite presentation här, lite kortare. Och sen så ställer ni massor av frågor efter det här. Jag har kokat ner det här med automatisk hantering av WordPress-projekt till 4 fokusområden. Så lite snabbt så ska vi dra igenom versionshanteringen. Hur ser den ut? Hur ser pakethanteringen ut? Vi kommer att titta på hur WordPress görs med pakethantering. Ett enkelt, superenkelt test. Det här är en stor brist vi alla brister i kring testningarna. Och sen också leveranser, deployment. Hur kan vi få ut våran kod på diverse olika servrar? Är ni med? Ja. Hur många av er versionshanterar eran kod som ni skriver till WordPress? Ah, härligt. Och då en följdfråga för att gå lite mer avancerat. Hur många använder strikt Gitflow för att göra det? Ah, härligt. För det är någonting jag tycker är jättehäftigt att se. Versionshanteringen börjar ju bli... Alltså man kan ju bara se att okej, jag spårar en förändring i en fil, men det börjar ju faktiskt också vara ett verksamhetsstöd. Hur ska jag släppa mina releaser? Hur ska jag hantera min kod och mina uppdateringar? Gitflow tycker jag är jättespännande och jätteintressant. Och varför jag pratar om Git, det är ju för att det är faktiskt den vanligaste idag, den vanligaste. Jag själv kommer från Mercurial-spåret har slagit över till Git. Sen när du tittar på tjänster så finns det en mängd som florerar som erbjuder massa olika tjänster kring Git och versionshantering. Och fortfarande så söker jag efter någon som gör en jättebra tidrapporteringsmodul när det gäller Git. Jag skulle vilja kunna peka ut mina olika Git-repon och sätta vilka kunder är det och sen få ett underlag till min tidrapportering. För det är där vi gör våra uppdateringar, eller hur? Pakethantering är lite grann en missad bit i det här temat. När vi gör en plugin eller när vi gör ett projekt så tycker jag att standard idag borde vara en pakethantering. Alltså en i PHP-världen en Composer JSON som läggs i roten på ditt projekt som talar om är det här en plugin eller är det här ett projekt eller ett library eller vad är det ett tema som görs. Och på så sätt, när man gör det, då kan andra dra nytta utav ditt paket i sina projekt på ett automatiserat sätt. Och det du gör i din styrfil, i din composer, det är egentligen att du publicerar upp det till en tjänst. Oftast så är det utgångspunkten är ju packages. Och glömde jag säga från start, alltså det här vi pratar om idag... Eftersom jag inte kan köra live-kodning så bjuder jag i alla fall på någon slags kod. Så tanka ner eller titta på den koden som ligger. Lättast är att gå in på Packagist och söka på internetdagarna. Jag tror jag är den enda som har internetdagarna, jag menar svenska på Packagist. Så där ligger kodrepot. Ett proof of concept för de här delarna, versionshantering, pakethantering och få in WordPress med Composer. Ska vi se. Bläddrar vi runt här. Så här enkelt är det. Det här är pakethanteringen. Talar om vad är det för projekt, vad heter det, vilken licenstyp är det jag bjuder på min kod eller inte. Hur skyddad är den, vem är det som har skrivit den. Naturligtvis så är det mer i den här Composer-filen sen. Jag talar också om vilka andra externa bibliotekare jag är beroende av och jag ska dra in också. Hur gör jag då för att få WordPress med pakethantering, med Composer? Och den del vi behöver tänka på. Därför att ni vet ju hur WordPress är.
Det är ganska så grötigt. Det ligger konfigurationsfiler i roten i vp-config. Det är datafiler in i strukturen. Vi måste bryta isär det här då för att få det att fungera med Composer. Och då ser styrfilen, Composer-filen, ut på det här sättet. Jag behöver använda mig av externa paket. Ofta så drar jag in någonting som heter VPCLI också, som ni har där. Det är för att kunna programmatiskt styra och ändra i min installation. Jag kanske också drar in ett tema, och då använder jag mig av ett annat packages som heter VPackages, som hushåller alla plugins och alla teman. Så de är väldigt enkla att dra in. Så inte in i WordPress och klicka och installera och greja, utan kör det här i installationsfilen. Och sen är det ett antal parametrar där också som talar om var någonstans kommer min WordPress att installeras. Lägger in den här roten, kör Composer Update, så har jag en WordPress-installation. Lite förenklat. Också i och med versionshanteringen så är det viktigt då att dölja vissa saker. Vi ska ju inte checka in, i mitt eget repo ska ju inte checka in externa bibliotek. Till exempel WordPress eller de plugins som någon annan underhåller. Utan dölj de saker som du inte ska ha med i ditt repo. Och ytterligare en bit är att du måste separera inställningarna i miljövariabler. Och det är för att du ska kunna publicera ut din kod till olika servrar. Så du lägger in din koppling till din databas eller de specialinställningar som du behöver. Lägger du in i en fil i roten och sen så läser din kod de här delarna. Så här ser... då blev det svart. Nej, nu kom det. Så där ser den koden som kommer med den här presentationen ut. Med Composer JSON där. Vi använder en homestead för att driva hela webbplatsen. WordPress landar i en public map. Och VP content läggs som en egen folder i den. Där. Och sen så har vi också ett litet enkelt testskript också som vi alldeles strax ska titta på. Bra! Det med test då, hur många är det som testar sin kod kontinuerligt? Ja, bra. Hur många är det som skulle vilja ha ett gediget test på det ni levererar? Ja visst, det är ju enkelt. Klart man vill. Det jag skulle vilja säga här, det är att ni behöver ju inte... Alltså det allra bästa är att innan man börjar sätta igång och koda är att skriva sina tester, enhetstester och så vidare. Men det är ju väldigt sällan fallet. Så jag tänkte jag skulle bjuda på en liten enkel grej för er här. Nämligen Casper.js för att göra ett väldigt basalt test på din webbplats. Jag kan titta på den koden. Det här är en klassfil som dyker upp här. Någon som gissar vad den här skulle kunna göra? Och den här ligger också i det här repot då. Och det den gör egentligen, den startar en headless webbrowser och plockar upp webben, går till din lokala installation som du har. Den väntar på texten internetdagarna. Och sen tar den en bild också, capture page. Det här är väl kanske inte ett superrelevant test, men det är i alla fall någonting. Den plockar alltså upp sidan och kollar att någonting finns på den. Och testet validerar på den sista assert contains då för att tala om ifall testet gick igenom eller inte. Jag tänker så här, ja men vadå? Man kan lägga 5 minuter på det här och se om det rullar igång på sin egen sajt för att testa sin sajt. Och helt plötsligt så bygg ut den här och sen har du faktiskt ett test där. Så det är en uppmaning att gå på testsidan. Sen när vi kommer till deployment, leveranser. Som ni har sett nu, i det här exemplet med Casper så använder jag ju faktiskt POP. Jag gillar att hålla mig kvar i POP-stacken för att
Visst, vi skulle kunna göra det bättre kanske i Node.js, men ändå när vi ändå sitter och kodar teman och plugins i PHP så tycker jag ändå att ja, men varför inte låta hålla testerna kvar där också? Och det gäller även när vi kommer till deployment, och där har ni säkert några av er testat, och någonting som nästan är standard när det gäller deployment är Capistrano. Och det är ett RubyLib. Jag skulle vilja tipsa om någonting som heter POP Deployer, som jag tycker är riktigt, riktigt bra, för det bygger, levererar på precis samma sätt som Capistrano. Och det roliga är att Capistrano använder egentligen Symfony-upplägget för att leverera sajter utan avbrott. Man skapar en webbplats och sen symlänkar man om det precis innan man är klar, så det inte blir någon stopp överhuvudtaget. De här få raderna skapar alltså en leveransstyrd fil för deployment ut till en produktionswebb. Vi kan lägga det lokalt också, så vi kan publicera till en Vagrantbox eller vart du vill. Och det roliga här är att du skulle också kunna ha flera stycken olika servrar och trycka på en knapp så åker du ut på flera servrar samtidigt. Och du har tillbakagången, du kan dra tillbaka koden med en rollback. Så den där tycker jag fungerar väldigt, väldigt bra för deployment. Och allehanda saker du kan göra i samband med de här olika skripten. VPCLI är en grundbult i det. Uppdatera användare, lägga till poster, ta bort poster, you name it, vad som helst. Och det du saknar i VPCLI, det skriver du naturligtvis en extension till och använder det utav. Så jag skulle säga och uppmana då. Versionshantera din kod. Det är ett fokusområde. Paketera din kod, Composer. Börja skriva tester ordentligt. Och sen framförallt leverera kontinuerligt. Vad händer då? Jo, vi får en högre kvalitet på våra leveranser. Och framförallt vi skapar ett strukturkapital i det vi håller på med om dagarna. Så det var vad jag tänkte säga idag. Yes, vi har ju ganska gott om tid för frågor, och det är ett jätteintressant ämne, så att jag tror vi skulle kunna hålla på i flera timmar med frågor. Jag tänkte ta en grund där, lite, det finns ju Bedrock, Sage, Trellis, lite tankar kring det, om det är något du... I det här fallet så har jag gjort en väldigt avskalad variant av att använda WordPress med Composer i det repot, om ni nu tar ner det och tittar på det. Bedrock ingår ju i ett större koncept, det är Roots som gör. Och Roots har en både Vagrantbox som heter Trellis, som är väldigt bra. Och sen har de då Bedrock för att paketera WordPress. Också väldigt bra. Sen har vi, får du hjälpa mig, Sarge också, som är själva temadelen. Så det är olika spår för att göra det på ett strukturerat bra sätt då. För sin utveckling. Jag tycker att det kanske krånglar till läget lite grann också. Jag har skalat ner det här för att man liksom verkligen ska komma in på core, vad det är man håller på med. Ja, det blir ju en helt klart tyngre teknikstack, och det måste man hantera också och förvalta på något sätt. Så att det får man ha med sig i mindsetet. Men det är ganska häftigt att se om man jämför den här enkelheten med där man tar det all the way lite. Har vi några frågor i publiken? Och jag fick tipset här från de här duktiga teknikerna. Det här går att kasta, den är mjuk, så jag kommer inte ta död på någon i alla fall. Är det någon som vågar räcka upp handen och se om jag träffar dem? Ja, längst bak dit kan jag. Jag gör så att jag kan. Testa. Ja, det var halvvägs. Ska jag prata in den här? Jag undrar om du kunde säga någonting om... När man har kommit så långt att man har paketerat och så vidare, och sen efter ett tag så ska man ju uppdatera plugins och så vidare, och den ligger skarpt. Alltså, hur funkar det med Composer? I den här styrfilen, så Composer-filen, så har du versionsnumreringen. Så den du har dragit in, det är den du får. Och ska du uppgradera så behöver du då uppdatera versionsnumret. Så du kanske inte har stjärna på precis allting där, utan du följer de versionsnummer som du drar, och sen så förhoppningsvis så har du kört ditt test så att du får se att sajten lirar fortfarande då, efter den uppdateringen. Så egentligen uppdatera det versionsnumret Composer Update, så är du ju klar.
Och så checkar du in det i versionen. Och då kommer den uppdateringen med när du skjuter upp det, levererar upp det till slutdestinationen igen. Mm. Tack. Har vi en fråga alldeles jämte? Ja, jag tar den här. Det är lika bra att ta när man sitter nära. Jag har använt det här upplägget ganska länge. Men har du något tips på hur man kan jobba med någon sån här managertjänst? Ja, tillsammans med det här. Ja, det finns ju en mängd. Server Pilot till exempel, som är en webbaserad tjänst för att hantera sina webbar. Ja, i mitt fall så tycker jag Forge är den bästa för min del när det gäller alltså enklare test och sådana bitar. Den lägger sig som en webbmanager ovanpå dina destinationer, alltså DigitalOcean eller Linode eller vad du vill. Okay. Men sen, för att sova riktigt gott på natten då, och när det gäller mina kunder, då hänvisar jag gärna till CloudNet som får ta hand om de bitarna. Och där har vi ett väldigt bra samarbete. De vet hur jag levererar och hur jag vill ha det. Så där är vi väldigt nära till hands för att sköta hela. För destinationsserverna kräver då, du behöver ju ha Composer installerat på destinationen, du behöver ha Git och lite SIP och lite sådana där saker. Så att det är inte så lämpat att kanske köra mot Loopia. Nej, precis. Men jag tänker om man har ett gäng sajter som man utvecklat i Composer, hur kan man liksom samla ihop alla sajterna på något sätt och se, få en överblick och även kunna uppdatera Composer-filerna centralt någonstans? Eller måste man gå in på varje sajt och köra Composer update? Ja, i mitt fall så är det nog så att man går in i varsitt repo och tittar och uppdaterar. Ja. Men en bra idé där. Ja, det känns som att jag skulle vilja ha någonting. Ja, absolut. Är det någon annan som har något svar på den frågan? Finns det något visuellt gränssnitt för att se sina Composer-installationer? Vi har en långt ner i hörnet där. Härligt. Så kan kasta ner boxen, mic-boxen ner till hörnet där utan att träffa kameran. Hallå? Yes. Vi använder Beanstalk, en Git-repository, där man konfigurerar vilka delar av ett repository som ska deployas i drift. Ja. Det var bara ett tips. Ja. Har vi några fler frågor någonstans? Vi har en bakom där, precis ner hörnet. Jag har en fråga om data och content och hur det versionshanteras. Det är min största huvudbry i hela den här processen. Ja, ja. Så man har en deployad site som ligger uppe och så behöver man jobba med content och data och settings i databasen och så vidare. Hur får du in detta i hela flödet? Ja. De uppdateringarna lägger jag till i de deployment-skripten som jag gör. Där det handlar om att synka. Oftast så handlar det om att man drar ner kanske då produktionsmiljön till sin lokala miljö. Och det är enkla search and replace. Jag använder mycket VPCLI för att göra dem. De delarna. Jag vet inte riktigt om det var svar på din fråga. Men... Det är åt det hållet. Ja. Sen är det ju en utmaning just med content och versionshanteringarna, absolut. Men skripta då förändringarna på att uppdatera URL:er och sådana saker i det datat du hämtar mellan olika maskiner. Använder du Finks eller något annat, migrations, för att hålla koll på sånt, eller gör det bara med VPCLI? Oftast bara VPCLI. Tänker du på någon CI-motor då, eller? Det är ju bara migration, database migrations. Ja, nej. Jag inte, utan oftast då överlåter jag det till CI-motorn kanske. Där tycker jag POP-CI, det är en fantastisk lib för att sköta sina olika deployments som man har att göra. Yes, tack. Mm. Har vi några fler frågor? En längst fram, så blir det två tvära kast, eller ett om du är skicklig. Ja, jag har en mindre i publiken nu. Ja, jag har en fråga om det här med testet du visade på skärmen. Det är bara att klara den Casper JS POP-libret, så funkar det, eller? Det förutsätter att du har Casper JS Node NPM installerat på din maskin. Ja. Och det där ska räcka för att köra, ja. Mm. Men allt det fanns i det här GitHub-repot hur länge till? Ja. Kolla gärna och testa och se. Kom tillbaka och se, det funkar inte.
Ja, men jag finns här. Det är jätteroligt om vi kan ta ett snack tillsammans och ställa frågor. Och jag tycker det är jätteintressant. Kan vi kolla på det imorgon på Contributor Day? Yes, of course. Sen har jag en fråga där med att sätta VP i public-katalogen. Så. Ja. Det har vi sett på ganska mycket problem med. För att vi, ja. Våra som där är att symlänka in det. För vi lägger en katalog bredvid public som symlänkar in den i public. Alla de filerna som är roten och VP-includes och VP-admin. Mm. Det tycker vi funkar bättre för att det har varit mycket problem med att plugins går sönder och sånt. Och i den med PHP Deployer så läggs ju då, ja det i och för sig kanske inte riktigt det, men med VP Content läggs ju som symlänkat ner då. Ja. Så det blir ju uppdelat på destinationsservern på ett annat sätt sen, senare. Ja, men visst är det utmanande. Jag tycker också, jag tänkte på din fråga Olof med Bedrocken. Bedrocken kör då app istället för VP Content, vilket gör att det bryts ganska mycket mönstret med, drar in alla handa plugins. Så många, nu säger jag någonting, men många dåliga plugins förutsätter att det heter VP Content och har fasta sökvägar. Och då går det inte. Jag tror att Ultimate Member är en sån där plugin som ställer till det för dig. Som jo, det är. Fast admin, den blir alltså vp/vp/admin.php. Ja, det blir det ju. Ja. Admin blir vp, vp admin, ja. Så det läggs ju på, det blir lite extra moment där. Ja. Mm. Har vi någon mer fråga i publiken någonstans? Nej. Kommer säkert på någon. Jag har en under tiden och det är lite kring, alltså, vi pratar ju mycket Git, det är ju ingen som pratar SVN. WordPress.org är ju fortfarande, det är ju väldigt SVN, det är gammaldags. Ja, vi ser ju ändå att det händer ju grejer där, har du någon tankar kring lite sånt? Ja, men det där är intressant tycker jag. Dels att WordPress själv ligger då i Subversion, men det är ju speglat ut då till lite olika Git-repon. Men också plugins blir ju mer och mer, alltså jag märker själv att jag hämtar ju plugins utifrån olika GitHub-repon. Jag har själv publicerat några plugins som jag inte väljer att lägga in i vanliga WordPress-uppställningen för att ja, det, dels har den kanske beroenden, men jag vill ha ett snyggare upplägg, ett automatiserat upplägg på det. Det som är där ute är ju gjort utefter peka och klick. Och det ska man försöka undvika om du ska ha automation på grejerna. Då är det bara att köra terminalläget och börja lära sig. Och kör på det viset. Mm. Någon som har funderat på någon fråga under tiden? Vi har tömt ut allihopa. Ja, vad bra. Alla sitter och tänker fullt ut hur de ska hem och testa där nu. Det här med test är ju ett jätteintressant ämne och det är nog det, ja, jag ska inte tala för alla andra, men jag gissar att det är det som de flesta kanske inte har kommit igång så djupt med. Mm. Om man jämför med att kanske Composer är lättare att komma igång, det är inte så tröskel. Nu gav vi ju ett exempel, men om man tänker att man vill mer kolla på kod som är bra, det är alltid kul att sno någon annans fina exempel. Har du något, så här, det här är favoritplugget eller ett par plugin eller tema som liksom, det här skulle jag vilja kika på, det som är the go-to för att spana in någon som har gjort det rätt? Elak fråga. Jag känner att jag är lite partisk där, jag tycker ju Puppy är en fantastisk plugin. Fredrik har skrivit, där kan du lära dig massor när det gäller test och unit testing och hela det upplägget. Spana in Puppy. Mm. Och för er som inte vet, Puppy, vad är det? Lite kort. Ja, vad ska man säga? Det är ett sätt att få sin WordPress mer strukturerad med metafält och med typer. Jag har själv varit förflutet kring med episerverutveckling. Och när jag började använda Puppy så kände jag mig hemma. Det handlar om att strukturera upp sina enheter i delar och använda det, göra det kodinriktat istället för peka och klick. Jag tror jag har tid för en sista fråga om det är någon som känner sig manad. Ja, Peter. Du har boxen. Jag tänkte där med premium plugins som inte finns open source. Hur hanterar du det med Composer? Har du någon speciallösning där eller hur gör det manuellt? Ja, men det börjar ju lossna lite grann tycker jag. Som till exempel ACF har ju ett sätt att du själv hostar din egen
premium-plugin. Så du lägger den och sen anropar det på ett specifikt sätt i din Composer som då kan hämta ut den versionen. Men sen får du se till att ha ditt repo uppdaterat då. Så premium-plugin, så den världen är ju ett hinder såklart. Men jag tycker nog att det verkar funka och löses framöver på lite olika sätt. Mm. Yes. Men då tycker jag att med de orden så tackar vi Andreas. Tack så mycket. Och en stor applåd. Mm. Tack så mycket. Innan du lämnar scenen så vill vi överräcka den här gåvan. Tack. Yes, vi har cirka... ska jag smita förbi utan att ramla ner från scenen. Cirka 5 minuter så kör vi vidare här och byter tillbaka till engelska. So, 5 minutes and the next session in here will be advanced techniques for testing and updating WordPress core and plugins to avoid regressions with auto. And in the main hall, you have set the controls for the heart of the sun, customizing WordPress for big media by Daniel. So, 5 minutes, make sure to either get a good place up front or go to the other room